du att det fanns en ande där borta i dasset? Bullshit, det tror jag inte alls på. Gå dit och kolla då. Okej då. Åh, vad det är modigt. Vad äckligt! Hallå? Någon som träffade David tog vägen? Han skulle höra om det var en ande i dasset. Ande i dasset? Var har du fått det ifrån? Bollar.
Black, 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 domino. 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 Ja! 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 Ja!